lägen. Fortsätter. Ja, har inga att spela riktigt och då är det bara att
går på eget avslut och Adil Sami gör ett riktigt drömmål helt på egen hand och firar som att ja, det där var väl ingenting. Fin passning ner på djupet, syrianska för en kvittering möjligen. Spelas bollen. Stoppläget för Solaka. Väljer istället inlägg, han kommer skarven. Räddningen från Fibron. Tony. Ja, riktigt bra boll framåt. Är det pass på här för teorin som ändå petar bort så det skulle bli en stor förlust mot Östersund. Det var Wernersson och det var Daniel Nilsson som bytte till så. Kommer det bollen mot Felix, han får inte ta på den här. Godos istället, och där har vi 2-0. Saman Godos. Igor Santos ut till Gabriel Tony som får tid på sig. Eller framme här mot Santos. Jag petar in den där. Bra spelat mot Illich som kan ta sig in i straffområdet. Illich söker läge med höger foten. Skjuter på täckande Persson. Inlägg mot den som straffområdet. Och här kommer en nytt avslut. Och den går i mål. Den går i mål. Inlägget är bra, det är riktigt bra. Där kommer nicken i mål. Han gör sitt andra mål i matchen. Mästerskapen. Vilken liganivå vi har på det vet jag inte riktigt, men det är inte så himla illa. Gabriel Somi med inlägget mot Felix. Och vilken spänst och vilken nick, och det är 3-1 för Syrianska. Somi kan han utnyttja farten hela vägen här. Ja, Dinko Felix vill ha ett väggspel.